och välkomna till denna blogg där jag bland annat kommer gå på second hand. Men här gör jag i alla fall ordning lite mat. Men jag får säga förlåt för att denna blogg blev sen. Jag försökte liksom filma in i det sista och sen orkade jag inte ladda upp bloggen igår. Men ja, jag åt i alla fall. Sen satt jag och spelade lite spel på typ min mobil som jag har en konsol till. Ja, och sen satte jag mig ner och skrev lite på en saga. Och rullade ut. Hej till mig, Lilo. Hej, Lilo. Vi kan ju ta den här liden som vi har. Ja, och nu är jag och mamma på väg och ska handla. Vi är på Lidl. Och sen åkte vi till ICA Maxi. Okej, jag filmar bara lite borf här. Väl hemma igen, jag fortsätter skriva. Ja, och sen fotograferade jag faktiskt av texten jag skrivit. För att lägga in den i ett dokument som ja, bidrar till sagan. Och här gör jag i ordning lite mat. Det blir blomkålssoppa. Eller ja, vitkålssoppa. Ja, vad det nu heter. Ja, och här håller jag på att lägga in bilderna till resten av sagan då. De jag fotograferat av nyligen. Nästa dag, jag gör i ordning lite mat och sen ja, satte jag mig och spelade lite och kollade på YouTube. Part-time job, but when you can choose to rent of your own building. Ja, och nu är jag på väg och ska handla. Hemma igen, jag sitter med datorn och ska göra film. Ja, och nu har vi åkt iväg. Vi ska gå på second hand och jag ska kolla på julklappar. Det ska bli jättekul. Ja, så nu är vi på second handen här och jag ja, kollar runt lite. Det är telefonen i Almedalen. Ja, där är min band. Jag gör det.
Ja, och sen passade vi på att handla lite också. Hemma igen, jag fortsätter med filmen. Och sen lagade jag mat. Men jag får säga tack för att ni tittade på denna videoblogg. Hoppas ni gillar, så ses vi snart igen.